37. Georg. Nummer 17. Très potentiel mouvement. 19. Ben Gustafsson och så är det lite nervös. Ja, vad lite som en fågel Morgan. Sebastian Andersson går på Jenter och gutter 12 och 11 år. Kom igen Andreas. Kämpebra levert idag. Är du snart färdig med dig? Det var ju Mats och Mats just nu som är god. Nu blev det 9.46 och så var det 23 som gick ut. Det var 47 och Lance, det var ju Emilie Jensen som stod på det, så gick hon på 18. Så kommer 61 in till mål, det är om Lars-Einar Högås från Alsvåg, han går i mål på 10.59, men som jag vill följa Petter Pire. Iver Andreasen står bort 11.13 och 68 är det väl, ja, det är 11.19 brukar Orek i mejletsen från Stålbrott och 6. Han är 44. 44 och han då Sigrid Randen Hattnøy fra Stålbrott. Kom igjen Sigrid, du har gjort en kjempejobb i dag. Du har passert 19 tider.